Det har precis kommit från huset här. Och så ska vi gå ner. Det är lite bit i stranden, men det får man väl ta en fredagmorgon som denna. Vi ser. Här är Evelina och Kristoffer. Hallå. Varför går ni inte för? Jag ser mest. Varför går ni inte för? Har ledigt? Ja, det är ledigt efter maraton. Två dagar, för vi tog igen dagens rutt. Då får man göra så. Så gick vi dagens rutt igår för att köra en dubbelvariant. För att kunna ha just det här ögonblicket på morgonen. Sagatsa! Det är Sagatsa. Ja, jag visar huset. Jag kan visa det igen. Där är det. Det var en liten bit. Jag sa jag hade svårt att hitta, men... Ja, det var inte kul att dra på sig kängorna för att komma ner. Nej. Ja, fick ta en stund med honom. Det är det värt när man får vila. Och här har vi det stora blå som Kristoffer brukar säga. Det är det. Det är det där. Fått och stort.